Jag tror att jag ska börja, för jag vill faktiskt börja med att tacka så väldigt mycket för att vi får vara här som ett inslag i Månadens författare. Vi är väldigt stolta och glada över att Folke Dahlberg har utvalts för detta ändamål. Och också är vi väldigt glada för att det här bekräftar och manifesterar det utmärkta samarbete som sällskapet har med Askersund och som har visat sig på en rad olika sätt här. Vi har ju mycket faciliteter som vi har fått hjälp med av Askersund. Så att det här bara är bara liksom ytterligare en bekräftelse på att Folke Dahlberg har hittat hem till sin födelsestad och att hans minne förvaltas på det här sättet. Sen så har vi tänkt att vi skulle tala om vilka vi är, därför att det kan vara bra att som en ingång till vad vi kommer att säga, för det, vi bottnar ju väldigt mycket i oss själva vilka vi är. Själv är jag då stockholmare, men sommarboende i de här trakterna sedan jag var barn. Allra först just i den här stan hos mina morföräldrar i Askersund, och sen från sjuårsåldern så hade mina föräldrar skaffat ett sommarställe nere i Igelbäcken, och det har förblivit min sommarvistelse under alla åren. Det är stället som jag och min syster och min familj bor på nu, är det som vi fastnade för så småningom. Så det är en lång historia bakåt. Och det innebär också att jag lärde känna Folke Dahlberg personligen redan när jag var liten. Inte så mycket då kanske, men det blev så småningom lite närmare bekantskap. Så att, och när jag sen han blev någorlunda vuxen innan han gick bort 1966, så hade vi en etablerad kontakt. Och så för min del så är ingången väldigt, väldigt lätt att beskriva. Sen är jag mitt yrkesliv är ursprungligen var jag jurist och har satt faktiskt ting i Örebro och med tingställe här i Askersund också. Och sen så har jag ägnat mig åt det i några år. Sen kom jag över i förlagsbranschen och blev förläggare. Jag blev alltså också faktiskt förlagschef på det förlag som Folke Dahlberg kom ut på, Wahlström & Widstrand. Och sen på Bonniers. Och sen som pensionär sen har jag återkommit som författare. För jag gav ut en diktsamling en gång i tiden, 1968, samtidigt som jag satte ting i Örebro. Så porträtterade som den poetiske notarien i Nerikes Allehanda. Och men sen så skrev jag ingenting mer under alla åren, men jag återkom med en ny diktsamling 39 år senare, och sen har jag skrivit ytterligare 5 diktsamlingar, så att nu är jag författare igen något. Det är en beskrivning av mig. Nu får Thomas tala om vem du är. Ja, jag föddes och växte upp i södra Småland och blev författare ganska sent i livet. Beroende tror jag på en 30-årskris som 14 år senare ledde fram till en debutbok som heter Korparna. Och den där 30-årskrisen kanske var lite intressant. Jag hade nämligen varit en sån här duktig pojke hela mitt liv. Lite för duktig för mitt eget bästa. Högpresterande. Till och med i lumpen som jag berättade för Jonas på tåget hit. Och det där ledde till att jag stod inte ut med mig själv, för att jag levde bara för att få godkänt av alla andra och inte från mig själv. Och då kom jag på den tanken att jag kanske skulle försöka skriva någonting som kom inifrån och inte var till för att tillfredsställa andras förväntningar eller så. Och sen så höll jag på med den här Korparna i 10 år. Och under den perioden där så stötte jag på Folke Dahlberg. Jag tror lite grann beroende på att sällskapet etablerades vid den där tiden, så att jag... Vi kommer väl in på det senare, men jag stötte på hans namn i en kulturartikel i början på 00-talet och dök in i hans landskapsprosa. Det var nämligen så att jag upptäckte när jag höll på med mitt manus att jag hade ingen vidare fantasi och jag hade svårt för att berätta historier. Så det var liksom uppförsbacke för en blivande romanförfattare.
Och då försökte jag istället hitta olika författarskap som hade ägnat sig åt lite liknande saker. Naturskildring, odlingslandskapet, Gunnar Brusewitz, Harry Martinsson, Folke Dahlberg. Ja, och till slut så hade jag knåpat länge nog så att Korparna kunde komma ut. Och det gick ju bra för den, så att jag blev liksom författare på riktigt på en gång. Vilket inte är fallet för alla debutanter, har jag förstått. Och sen har jag gett ut ytterligare en roman som heter Lugnet. Och sen har jag varvat de här romanerna med annat skrivande som är mer besläktat med Folke Dahlberg, som jag kan kalla för naturprosa. Och jag gav ut en bok i våras som heter En vacker dag, som är just naturprosa. Och vad är då det? Ja, en sorts personligt hållna betraktelser över fåglarnas och mitt liv, kan man säga. I det här fallet gjorde jag det lite svårt för mig, eftersom jag behövde en begränsning, kände jag, för att komma loss i mitt skrivande. Om någon hade sagt skriva en bok om fåglar, det blir liksom lite för stort, va? Så att jag bestämde mig för att skriva en bok om en enda dag på en ö i Mälaren. Ön heter Lovön och dagen var den 25 maj. Och jag övernattade där ute i ett vindskydd. Olovandes fick jag reda på i efterhand. Men det, jag gjorde ingen åverkan, så att det var väl förlåtet. Och ställde klockan på 03:20. Och sen så gick jag en sväng på Lovön. 1,5 mil eller vad det kan vara. Under 19 timmar. Fram tills det mörknade. Och jag hade då uppdraget åt mig själv att anteckna allt som kom i min väg. Allt jag iakttog, allt jag kände, allt jag tänkte, allt jag hörde. Till och med min gamla farmor dök upp längs den där vandringen. Så att jag tillät mig att plocka in sånt som kom till mig under just den dagen. Och sen blev det den här boken, som också är försedd med illustrationer av en konstnär som heter Mattias Bäcklin. Ja, ungefär så. Jag skriver numera på... Vad hände? Inget nu? Ja. Jag skriver numera inte alldeles på heltid. Jag jobbar ibland lite grann som redaktör för en tidning som Stockholms stad ger ut. Men mest författare. Och vill också passa på att tacka för inbjudan, för att Folke Dahlberg står högt i mitt medvetande. Ja, och därmed är vi inne på det. Liksom. Jag tänkte vi har redan antytt det båda två, va? Men vad är det som gör att vi har blivit Folke Dahlberg-fans? Det där är lite inte så lätt att svara på för många, va? För det finns ganska många ingångar. Han är ju i många, för många väldigt hemlig, fortfarande ganska okänd författare. Och så det blir lite grann ett hemligt sällskap, va, utav det hela, va? Men det för alla som finns i den här trakten är det lite mer naturligt. För mig var det ganska lätt att svara på. Jag gjorde det redan nu, att jag lärde den man, om man träffar en författare och konstnär så där tidigt i livet som gör intryck på en, och då blir ju det väldigt avgörande, va? De har liksom ingen större konkurrens i början, utan det sätter sig ju på en gång, och så om det fungerar och man tycker det är viktigt, då blir det avgörande för en. Så att för mig så blev Folke Dahlberg författare med stort F och konstnär med stort K, och hela trakten vid Norra Vättern här var liksom präglat av honom. Jag tyckte att hans signatur fanns överallt med, så hans texter. Så där, och det har, så har det levt vidare på det sättet för mig. Så det, för Thomas är det lite annorlunda, för du har ingen sån anknytning alls. Det var faktiskt så att fram till den där dagen i början på 00-talet så hade jag aldrig hört hans namn, vad jag vet. Men sen så såg jag en kulturartikel alltså mitt minne säger att den var skriven av Per Westerberg. Kanske i Expressen. Men jag har inte lyckats hitta den där artikeln när jag försökte. Jag skrev ett förord i Jonas nya bok här, och då gjorde jag lite efterforskning. Men jag lyckas inte hitta den där, så det kan vara minnet som spelat spratt. Det kan vara Lars Gustafsson kanske. Men någon av de där herrarna skrev en introducerande artikel om Folke Dahlbergs författarskap. Och någonting där tände en gnista hos mig. Ja, hans lite...
bortvända sida och språklyckligheten i liksom det bortvända. Och sen slumpade det sig så att jag hade då ett lexikon hemma precis där jag satt och läste, och där stod det då en kort artikel om Folke Dahlberg där det förklarades att han under större delen av sitt liv förde en eremittillvaro på ett par öar i Vättern. Det var väl en sanning med viss modifikation, jag har förstått efteråt. Men när det stod i Bra Böckers lexikon så tänkte jag att det där var ju säkert sant och oändligt intressant, om det kan stämma att han har levt så och blivit en så fin författare och konstnär. Det stämde ju alltså inte, va? Utan det är en del av mytbildningen. Exakt, men det... ja. Men då gjorde jag som så att jag satt och hade börjat på min roman i en rivningslägenhet i Fredhäll, en bit bakom DN-skrapan där på Kungsholmen. Och cyklade då ner till stans största antikvariat, Rönnells, och fick tag i den här utgåvan av Dahlbergs landskapsprosa som kom 1978. Tre böcker. Vätternböckerna i den här, också en om Göta kanal och en annan om Tiveden. Och de köpte jag där, och så cyklade jag hem och satte mig vid fönstret i min läsfåtölj, och så började jag läsa så här. Det är alltså första meningarna i Vättern. En tidig septembermorgon, så grå och ödslig att både fåglar och människor tryckte i det längsta för att slippa börja en dag under regnets tröstlösa villkor, lämnade jag ön som varit min tillflyktsort i 7 år. De få personliga tillhörigheter som fanns kvar på ön rymdes i en segelsäck. Jag bar den motvilligt till hamnen. Detta tyckte jag var fantastiskt. Det är ju dystert och så till sitt innehåll, men en sån täthet och rikedom i språket. På den där tiden så skulle jag begripa mig på hur man gjorde för att bli författare och hur man hanterar språket och så. Och då, ja, jag satt och räknade vokaler och så där ibland för att komma fram till rytmen hos olika författare. Och då hade jag fått höra det att August Strindberg, hans kanske mest citerade mening från Hemsöborna, den här första meningen om Höganäskruset och yrvädret, aprilaftonen där. Varför svänger det så mycket om den meningen, sa Bo Strömstedt en gång. Jo, för att i en enda mening så får han därmed alla i svenska språket förekommande vokaler. Då blir det sväng i texten, det vet alla körsångare om inte annat. Och så tänkte jag få tillämpa den där metoden då, alltså prosa är ju inte matematik, men jag tillämpar den där metoden på Folke Dahlbergs inledning i Vättern. Och då visade det sig att i den första meningen som slutar med det här 7 år då, alltså jag läste 3 meningar, i den första meningen i Folke Dahlbergs bok Vättern, så finns alla i svenska språket förekommande vokaler 2 gånger vardera i en enda mening. Därav detta sväng i en så i övrigt dyster betraktelse. Som sagt, prosa är inte matematik, men någonting kan det säga om en språkmedvetenhet och ett språköra, en språkmelodi. Så tänkte i alla fall jag år 2004. Det var dessutom på Valborg, säger att jag har antecknat här, Valborg 2004. Ja. Och det blev liksom min ingång till Folke Dahlberg. Och sen är det nog framför allt för hans landskapsböcker och för hans prosa, alltså själva språket, mer än för vad det handlar om, som jag har återvänt till honom. Precision och variation brukar jag tänka själv. Det är mitt mantra när jag försöker skriva. Precision, variation. Precision i terminologi, geografiska namn, vad saker och ting heter på en båt eller en traktor, vad blommorna heter, vad fåglarna heter. Det blir en poetisk lyster i en prosatext om man är noga med att kalla saker vid deras rätta namn. Och så variationen,
som han ju också vet att använda sig av, att inte liksom upprepa sig, att se på varje ny plats med ny blick och så. Mm. Så att det där var min ögonblickliga förälskelseshistoria när det gäller Folke Dahlberg. Ja, vi är ju inne på hans stilkonst, hans stil här nu, och det skulle vi ta upp som en punkt, har vi ju varit ense om. Alltså. Och det, din ingång är den, det är ingen tvekan om, och du är naturligtvis inte ensam om det, va? Utan det är nog förklaringen till att väldigt många, särskilt sådana som inte har egentligen någon anknytning till trakten, där det liksom inte är någon kärlek till just Norra Vättern eller någon igenkänning av hur öarna ser ut där ute, är alltså någon sorts bekantskap med landskapet det handlar om, utan det är hans sätt att lyfta fram det, och det kunde ju ha varit något helt annat landskap i så fall. Mm. Det är säkerligen så. Så det är skilda ingångar i detta. Det är säkert så att alltså Folke satt ju inte och räknade vokaler. Det gjorde han med all säkerhet inte. Men däremot är det naturligtvis så att den texten i Vättern som är lysande, det är ingen tvekan om. Och det är också den boken som man alltid ska rekommendera till nya läsare. Man slår upp den där. De kommer att få samma upplevelse. Många kommer att få samma upplevelse som du. Den är ju framvaskad ur ett stort material. Det kan man se i hela hans produktion. Det som har varit opublicerat eller publicerat i Askersunds tidning. Massor utav övningar i den här prosan som vaskades ihop och trimmades till det som blev Vättern. Så det är mycket förarbete. Ja, och recenserades väl, om jag inte fel underrättad, av Olof Lagercrantz när den kom 1949. Ja. Var det. Och han skriver ju där lite roligt att han lovade läsekretsen att förvandlas till en vätternröding om boken inte blev en litterär klassiker. Just det, och han hade rätt. Ja. Det är ju så också, att han var säker på sin sak, kan man säga. Han var väldigt säker på sin sak, och Olof Lagercrantz hade rätt. Han hade ju känsla för det. Man ju, själv var han ju, bör han ju bli i ihågkommen som litterär författare. Sen är Lagercrantz ihågkommen på en massa andra sätt. Men som litterär författare så är det ju för sitt utsökta och väldigt koncentrerade språk. Så att han hade ju verkligen sinne för detta, va? Och det är naturligtvis det som det handlar om. Sen kan man väl säga att Folke lever inte alltid upp till dessa ideal själv. Han slirar ju emellanåt i en del andra. Det här är ju de lysande texterna. Som poet kan han bli lite repetitiv ibland, till exempel. Och de här kosserierna som så småningom, eller krönikorna i Svenska Dagbladet som senare samlades ihop till boken Leva vid Vättern. De är ibland en aning kurulantiska, kan man väl säga. Han liksom tyckte att tiden var ju led så där, va, och att alla var dumma i stort sett. Så det uttrycker han ibland på ett sätt som inte är 100% stringent, tycker jag nog. Men så att han inte 100% på, han släpper iväg en del annat. Men när han är som bäst, och det är han väldigt ofta, då stämmer ju det här rakt igenom. Och så Vättern är så där, Tiveden är till stora delar precis lika bra, kan man säga, va? Och även Göta kanal är det. Så de här landskapsböckerna har ju den prägen, verkligen. När vi pratar om hans stilkonst, jag har alltså tagit med mig här mina anteckningar från min första läsning av hans landskapsböcker. Ska jag ta några exempel på vad jag fastnar för? Ja, verkligen. Han är ju inte bara liksom, det är vokalerna och det är språkljuden och så, va. Jag har då antecknat här, jag hade ett dokument i datorn, och som blivande författare så är man snar till att sno. Sen kan man göra om det lite och sådär, va. Men man får skälla om man gör det till sitt eget. Och då har jag noterat ur Folke Dahlbergs landskapsböcker, tuggummi-mimik. Ett sånt ord, va. Rorsmans oro. Slummermumlet från gumman. Patriotisk strapatshymn. Den typen av
Och sen det här med precisionerna, så jag är ju själv noga med när det gäller naturen, att kalla saker vid deras rätta namn. Som sagt, Folke var ju en mästare när det gäller båt- och sjötermer. Här finns det svirvelsträngar, blocktrissor, lodutter, roderhake. Och sen alla geografiska namn tycker jag också bidrar till en sorts poetisk lyster. Han är ju jättenoga med vartenda litet skär ska få sitt rätta namn. Och många gamla geografiska namn berättar ju en historia genom vad de heter helt enkelt. Stålvattnet, Hinstorps udde, Dimmestorp, Hökensås, Galtabolet. Vad kan ha hänt där? Gastängen. Sen har han ju också i sin prosa en sorts förtätning som jag är väldigt förtjust i. Det nämnde jag ju också. Och som ibland kan föra tankarna till Tranströmer, alltså, som också var mästare på sådana här bilder som Folke Dahlberg skriver på ett ställe. Om den långgrunda strandens gnagande vraklängtan. Det är ni. Strandens gnagande vraklängtan. Det är inte illa när stränderna får ett så rikt känsloliv. Och sen en sista grej som jag tog fasta på och som jag nog också har anammat en del, det är alltså adjektiv, har man gått författarskola så är det lite så här röd flagg för vad adjektiven, va? Det får inte bli för många. Men Dahlberg tillämpar ju det här som man ofta ser i fälthandböcker, alltså ornitologernas fälthandböcker och så, att det gäller att förtäta. Och då skriver till exempel Dahlberg om tunnkluven ved, om en vindgallrad dunge. Och han skriver om vassgavlade hus. Sånt där ser man ju i fågelhandböckerna, alltså klykstjärtade svalor och sådär. Där det gäller att förtäta en beskrivning i så få ord som möjligt. Så där är några exempel på hans prosa konst som jag tog med mig. Och sen finns det ju humor. Alltså, han är ju en dysterkvist kan man tycka i många stycken. Men det finns en humor också, till exempel i boken om Tiveden. Så skriver han ju om hur han stukar tårna mot kommatecknet i höjduppgiften 207,9 meter över havet. Det är ganska roligt. Ni vet, det sitter en sån där på marken, va? Och så körde han foten i kommatecknet där, va? Jo, han var absolut rolig. Han hade humor, det är ingen tvekan om. Jag kan faktiskt omvittna det också. Jag var ju, även om jag var ung så var jag med på en hel del festligheter där folk var med. Han ingick lite grann i det sociala livet på somrarna, och om han inte gick överstyr med alkoholen, det gjorde han ju emellanåt, det är ingen hemlighet alls, va? Så hängde han med på en del av de här festligheterna, och med alla de späck som då förekom också, det gillade han. Han hade hemskt roligt med sin ungdomskamrat Bengt Lindros, som blev stor arkitekt. De var polare. Sen han Lindros gick på krokiskola hos honom när han bodde i Örebro hos sin syster och svåger, och försörjde sig lite genom att vara lärare på en krokiskola. Då Lindros var elev. De blev jättekompisar, var det hela livet. Och Lindros hjälpte alltså folk att bygga den här ateljéstugan ute på Stora Röknen. Och då, där finns mycket brevväxling och sånt som är mycket full av humor och skojande som de håller på med. Så där, det var definitivt en av hans egenskaper, och det finns omvittnat i det han har skrivit. Men det som jag fäster mig vid också, som Thomas har poängterat där, som är viktigt, det är ju alltså hans intresse för och fokusering på namn och namngivande och precisering av det som han ser, så att det får konklusion och lyster, så man kommer ihåg det. Vad heter alla de här olika redskapen som man kan, så då tar han reda på det och preciserar det. Alla platserna runt omkring honom vill han namnge, alla blommor, alla träd han ser, allt det som han ser hittar han, tar han rätt på vad det är för någonting, och därmed så får det mycket bättre fäste i den litteratur som han gör. Nu gick han ju så långt med det här att han, när det gäller namnen ute i Vätternlandskapet där, så blev han ju sån expert på det, så att till och med Lantmäteriverket, när de skulle göra generalstabskartor där, så anlitades han del som expert. Han fick hjälpa till att tala om vad de olika småöarna och skären egentligen hette för någonting.
Det här har jag skrivit en av de mini-essäer som finns i den senaste boken som sällskapet har gett ut, som jag har skrivit här. Den handlar just om de gamla lantmäterikartorna och om hur han förhöll sig till det. Va? Och han blev som sagt anlitad för det där. Va? Och det intresse som han hade utmynnade då i att mycket av det som han meddelade kom med här. Sen funderar han lite grann på hur egentligen bakgrunden till det här kan se ut. Va? Så han funderar över hur namnen kan ha kommit till. I en artikel så anar han att förklaringar som kan sätta fantasin i rörelse. Alltså, jag skriver här då att den mera vetenskapligt disciplinerade ortnamnsfolkningen är förmodligen försiktig med att ge sådana teorier utrymme. Men det går knappast att bortse från att denna brokiga samling namn är intrasslad i det muntliga berättandet som aldrig upphör att ge näring åt den levande litteraturen. De lyser tätt i Folke Dahlbergs texter och fortsätter sitt liv i den tradition han har starkt sinne för. Så här skriver han då. Bengten, Stappla, Skåla, Flatgren, underliga namn. Man ser botten höja sig, båten glider över ett grund. Ett heter så, ett annat heter så. Jag undrar varför kullarna under vattnet fått dessa namn. Kanske sysselsattes en fiskares hjärna med funderingar över fångsten när kassen döptes. Någon rodde kanske för länge sedan runt kalv med många kaffehalvors verkningar i huvudet, döpande grund medan extasen höll sin klimax. Revel och snadden och kattekula, kåpan, tuten och ganten. Jo, så kan ju en del ortsnamn ha kommit till, kan man tänka sig. Det fantiserade han kring. Varför heter allt vad det heter? Men det finns också på ett mycket mer seriöst sätt än detta också åskådliggjort i all namngivning som han har gjort. Och det där har han ju flera andra som författarkollegor, sentida, nutida och sentida, som resonerar väldigt mycket på samma sätt. Vi konstaterar just att Kerstin Ekman är precis så. Va? Hon är väldigt noga hon har ju blivit mera, nu har hon faktiskt skrivit en alldeles lysande roman igen. Annars har hon ju blivit sysslat väldigt mycket med naturskildringar, med stor expertis när det gäller blommor och alltså floran och faunan. Och dragit en lans för just artkunskapens glädje och liksom nödvändighet. Hon säger det att ska det här naturintresset som vi har få riktigt fäste, så ska man lära sig vad saker och ting, vad det är för någonting. Va? Ta reda på det. Det är en gammal fin kunskap det där. Och så hon är precis på Folke Dahlbergs linje. Va? Att det är mycket lättare, som hon skriver, att älska någonting som har ett namn. Ja, visst. Det är ju en ganska allmän sanning. Sen är det ju det med Folke att den här naturkänslan som man har, alltså de här landskapsböckerna som vi då koncentrerar intresset på en del, de är ju präglade utav hans sätt att åskådliggöra hela det här landskapet som vi är i. Och då har han ju sin metod för att göra detta på ett konsekvent sätt. Va? Men det är ju inte alltid präglat av en stark kärlek till den här trakten. Det är ju också intressant. I princip älskar han den här trakten. Han gör det på ett genuint sätt. Men sen när man tittar på detaljerna så tycker jag han beskriver, det har jag också här i de här essäerna, så finns det då Folke Dahlberg och träden och Folke Dahlberg och blommorna och sånt där, var nedslag. Va? Och det visar sig ju att Folke Dahlberg och blommorna, det han beskriver, det är ju ingen blomsterprakt. Det finns ju inte så mycket upp i Tiveden, utan han letar reda på de här oansenliga små kärrblommorna som han knappt upptäcker vad det är för ena. Och så beskriver han dem allihopa, men han hittar ju, däremot så har han inte brytt sig om och gå ut för ängarna på en försommardag och bli i en stor orkidéäng eller allt det som man också kunde göra. Utan det finns de här oansenliga blommorna. Träden har han inte något stort kärlek till heller. Han gillar inte träd. Han gillar egentligen inte träd. Han gillar skogen i princip, men han ser... Man kan säga att han ser skogen men inte träden. Va? Och när det gäller sjön och den underbara sjön som han älskar, så beskriver han det ju mest i ganska
i ganska avvokt skick, alltså när det regnar och stormar och eländas och gör motstånd. Va? Så att hans beskrivning är ju på det att den är kärleksfull i motstånd, så att säga. Mm. Och, vilket... Men jag tänker när det gäller just båttermer och så, alla sjö- och båttermer, där är han ju väldigt kunnig och specifik. Ja, visst. Och det är väl uttryck för en sorts kärlek kanske till... Jo, men det är ju en kärlek till... Kärleken till landskapet är ju ofrånkomlig för hans del. Och det är också en sak som jag tänkte vi skulle tala om, hur egentligen det där ser ut. Det handlar ju om den här berömda hemkänslan. Var är han hemma någonstans? Va? Det är en av de böcker som Folke Rabel-sällskapet ger ut som jag har radat upp där. Vi har ju den där fotografiska boken har vi kallat för Hemma, Vättern, Tiveden. Och den titeln går tillbaka till ett brev som han har skrivit till sina föräldrar där han säger att jag kommer fram till att det finns bara ett ställe där jag kan vara, där jag kan arbeta och det är hemma, Vättern, Tiveden. Och då, det har han då efter att ha irrat runt lite grann i Stockholm och runt Mälaren, han har varit i Spanien och han stack ju härifrån för han ville ju egentligen lämna Askersund som han inte tyckte om som ung. Och då var han 24 år alltså. Då kommer han tillbaka hit därför att han finner att det är bara här som han egentligen känner sig hemma. Va? Och alla utbrytningsförsök misslyckas och han har gjort några. Va? På slutet skulle han ju skriva om Vänern. Det var ju förläggaren som sa nu får du försöka med annan. Kan du inte ta Vänern också? Ja, det skulle han göra det. Det var ju dött. Det gick ju inte. Han kunde skriva om Vänern. Vad är Vänern? Nej, Vättern var det enda som gällde. Och sen hade han ju sitt stormiga år på Mallorca och då där skrev han ju så småningom någonting. Det betydde ju någonting, men det var mer som en förövning. Han kom tillbaka dit alldeles på slutet till Andalusien kom han då och skrev en svit därifrån lite grann. Va? Sen hade han 5 år i Karlshamn därför att han flyttade dit därför att hans fru fick jobb där. Va? Han måste ha den försörjningen helt enkelt. Så. Där jobbade han en hel del, både med texter och tecknade ganska mycket. Men han kunde inte skriva om Blekinge inte. Och han drog med sig båten dit ner som fraktades på järnväg omständigt för att han skulle segla i Östersjön. Ja, det avsatte ett kåseri som handlar om en stormig seglats till Bornholm som verkar mycket otrevlig. Och sen blev det inte mera, ingenting mer. Det var rätt. Han kunde inte, det här kan man inte se. Han tyckte att den där skärgården var hopplös. Det gick inte, va? Det var bara här som gällde, va? Och han gör inget stort problem och han inser att så är det, va? Det är hans hemkänsla här, va? Som och det är frågan, är det där mycket, är det unikt för honom eller är vi sådana, höll jag på sig? Vad har du för hemkänsla? Känner du att här är det enda stället som egentligen funkar för mig? Va? Ja, för mig är det nog... Alltså jag kommer från södra Småland, växte upp vid en myr där. En utdikad myr vid en kanal. Ett rikt fågelliv var det, men jag var ju både blind och döv för allt bevingat liv i ungdomen. Längtade mest efter New Yorks skyskrapor eller något sånt där. Men det som har stannat kvar är nog odlingslandskapet. Mm. Det tror jag är mitt hemma. Odlingslandskapet känner mig alltid hemma oavsett var det ligger. Och det var nog också därför den här senaste boken från Lovön, den har kommit till för att jag varit där så mycket och gjort så många efterforskningar även till korparna. Under de där åren så gjorde jag Lovön till mitt Kronoberg i miniatyr. För att slippa den här ungdomens barlast som man lätt får släpa på när man återvänder till det riktiga hemmet. Så kan man hitta ett annat landskap som påminner men där man slipper alla gamla minnen och sånt där. Från sin egen ungdomstid. Och då blev det Lovön och det är nog just det att det är ett gammalt odlingslandskap där ute. De till och med driver lantbruket på gammalt vis. Delvis för att sortera under kungen tror jag. De här gårdarna på Lovön.
ligger vid Drottningholms slott. Så att där, det är nog mitt... Jag tänker på Harry Martinsson också, som ju inte kan ha haft speciellt positiva minnen av Blekinge med tanke på den uppväxten han genomled som barnslav i praktiken. Föräldralös och utaktionerad på gårdarna. Men han återvände till Blekinge av och till genom stort sett hela sitt författarskap. Naturen, bokskogarna. Så att man har ju, ja, Folke Dahlberg hade sitt här, Martinsson hade sitt där. Det är nog ett inre landskap, alltså ganska mycket. Det, måste, som, det är ju det, Eva, och det är naturligtvis så. Och det där är ju... Det är också en frihet i det, att man inte hänvisar till en specifik plats, utan det är liksom en känsla eller en, ja. Jo, det är självklart så. Va? Och, så att, och det gäller naturligtvis för Folke också, det gäller för Heidenstam som ju skulle tillbaks hit till Olshammar och sen så måste han ju titta på Olshammar från andra sidan sjön istället från Övra Lid och så åkte han över till Olshammar och tittade över till Övra Lid och så vidare så han fick ju ingen ro i det där. Men det var ju hans landskap det här också trots att han, för honom var det egentligen också sommarställe va? För han var ju stockholmare va? Och för mig all jämförelse i övrigt tar vi bort, men jag också Heidenstam på det sättet att det här är mycket mer mitt landskap än Stockholm. Jag har ingen känsla för Stockholm på det sättet, utan det är det här som är själva landskapskänslan. Men sen är det ju frågan, och det är ju ett inre landskap naturligtvis, det kan översättas lite grann till den här naturkänslan, den här hemkänslan som man har inte minst i ett land som inte där som är så sekulariserat, där liksom den här religiösa dimensionen har försvunnit så oerhört mycket. Vi pratade just om en bok som är kul att läsa av en religionshistoriker som heter David Turfjell. Man skriver som är en bok som heter Granskogsfolket va. Och den åskådliggör hur svenskan har blivit ersatt religionen med sin naturkänsla och sin kärlek till naturen. För övrigt en titel som är hämtad ur Harry Martinsons sista diktsamling Tuvor. Ja, det är precis det. Granskogsfolket. Så att du skulle säga något jag... Nej, det var... Nej, men jag har också läst den där och tycker det är intressant. Och nu under pandemin också så märker man ju utanför Stockholm till exempel så har jag aldrig sett så mycket folk i skogarna som de senaste 1,5 åren. Så att naturen betyder mycket och kanske ännu mer i tider av kris. Sen tror jag tyvärr att det är för mycket sagt att det skulle... av vår nya religion. Det är nog snarare fotbollen som är det om man ska vara ja, om man ska vara sanningsenlig, men det är en annan historia. Du är de här nedslagen på enskildheterna, men vad det är han skriver om i sina landskapsböcker om skogen och Vättern och båtar och allt möjligt va, som det har jag liksom tagit fasta på i den här boken, så det finns nedslag på alla de där punkterna nästan. Så finns ju då fåglarna, och eftersom fåglarna är din specialitet va, så kan man ju då kolla vad är det folk skriver om fåglar egentligen. Det visar sig att det blir inte mycket att hänga i julgran. Inte. Nej, jag är lite förundrad där. Alltså, om man ändå lever periodvis i total ensamhet i naturen, ute i Vättern eller vad det kan vara. Alltså, att fåglarna är ju närvarande och var det ännu mer på 40- och 50-talet. Än vad de är idag. Men det är påfallande lite fågelliv tycker jag i hans skildringar. Jag har inte räknat, jag borde nästan ha gjort det. Det hade varit kul att få lite statistik så där på vilka. Men min känsla är att det mest är de som kommer för mig när jag tänker på hans landskapsböcker är skarven, korpen och koltrasten. Och det råkar vara de tre svartaste fåglarna vi har i hela den svenska faunan. Om det är en tillfällighet har jag ingen aning om. Och det kanske inte går att belägga.
vetenskapligt om man skulle sätta sig och räkna. Det kanske är ett utslag för selektiv perception som psykologerna säger. Man ser det man vill se. Ja. Men påtagligt är i alla fall att jag kan bara hitta på ett enda ställe där han ägnar sig lite mer åt fåglarna. Och där är det då exotiska arter och lite mer spännande fåglar som till exempel blåkråkan och ja, enkelbäckasinen och vilka det nu kan vara. Men de avsnitten bygger inte alls på egna iakttagelser, utan där hänvisar han till andra skildringar. John Boman till exempel, som har skildrat fågellivet vid Omberg, va? Tror jag, om jag inte minns fel. Så att där för han in det i texten, men som en läsefrukt och inte som en egen erfarenhet, utan de fåglarna han själv såg är i mitt läsarminne bara de svarta. Sen vet jag inte om det kan vara så att man har blicken riktad åt olika håll. Man kan ju som privatpsykolog då tänka sig att han hade blicken riktad mer neråt mot vattnet och fiskarna och sin båt. Medan jag för min del har blicken riktad uppåt. Därmed inte sagt att jag måste vara så mycket mer optimistiskt lagd eller så, men mitt intresse ligger mer uppåt i luften och hans kanske låg lite mer neråt. Och då tittar man neråt i vattnet och båten så ser man inte så mycket fågel. Han tyckte inte om fåglar egentligen heller. Den verkar det så. Och det är ju också intressant, som sagt, ett tecken på att all den här naturupplevelsen som han, den är inte präglad utav kärlek till enskildhet. Men han är fascinerad av alltihopa. Va? Och den här skarven alltså, som ju ingen människa tycker om. Inga tycker om skarvar. Och det gjorde inte ingen på den tiden heller, tror jag. Även om skarven inte var så invasiv då. Men det finns ju en av teckningarna i Vättern. Det är en skarv som sitter uppe i ett träd och mumsar på något äckligt byte där. Det är en ganska frånstötande teckning faktiskt. Så att någon kärlek till fåglar är det ju inte heller inte riktigt frågan. Så det är intressant att ett så attraktivt författarskap kommer ut ur någonting som egentligen handlar om ganska mycket så här, avståndstag. Ja. På sätt och vis, ja. Och lite instängt på något sätt, ja. Hans sätt att beskriva fisket är också men det ser lite annorlunda ut, och det är ju visar också hur han vänder liksom ett avståndstagande till någonting fantastiskt fint, va. Och det är att fisket, när han intresserar sig för fisket, så hängde med på fiskarna ut på sina olika utflykter, va? Då intresserade han sig mer för de estetiska kvaliteterna, hur blänket från fiskfjällen såg ut och allt sånt där, inte fångstmetoderna. Och han beskriver med avsmak sitt eget fiske, husbehovsfiske, men hade en massa krok ut med mask, så blev ingen resultat alls, utan bara en massa maskar som förgäves hade försökt göra sin uppgift, så slutade han med. Utan fisket blev för hans del bara iakttagen, så han ville inte fiska själv, men han bara hängde med och såg hur fiskarna bar sig åt. Och det är också typiskt att han får en helt annan infallsvinkel på detta, va? Just, jag sitter och letar efter en formulering här. Han är ju paradoxal, alltså han verkar ha älskat båtar, men ritade nästan bara vrak till exempel. Ja. Och sen när det gäller det här med fiskandet då, så skriver han någonstans att han mest tänkte på maskens lidande. Ja. Under sina fisketurer. Så att han ja, båtälskarna som tecknar vrak och storfiskare, ja, som tycker synd om masken. Och båtarna var ju en stor del av hans liv, va? Och delvis också en stor del av hans det tragiska i hans liv, därför att det alltså han satsade ju från början på att han skulle ha en båt. Det var viktiga, och om han lyckades skrapa ihop lite pengar så skulle han ha en båt, va? Och han lyckades ju då när Vättern kom ut, så fick han ju lite pengar då. Så
Det var ovanligt nog, och han lyckades då faktiskt köpa en riktig koster, va? Och som hette Kristina 2. Kristina 1 var hans fru, va? Men Kristina 2 var kosten. Och, hette den det, eller döpte han den till? Han döpte den till Kristina 2. Och den kosten var ju då hans arbetsverktyg i allra högsta grad, som är oerhört viktig för honom. Men det slutade ju med jag fick ju ett sorgligt slut precis på det sättet som åtskilligt i hans liv har blivit, att en skatteskuld förföljde honom, och till slut så hamnade den i en utmätningsbeslut. Då kommer utmätningsmännen ut till kyrkogårdsön och ska sätta röda lappar på något. De hittar ju inte mycket som kan ha något värde, men kosten hittar de, och att han inte kunde få behålla den som arbetsverktyg är ju en skandal, va? Men nej, den åkte röd lapp på den. Och det där beskriver han, det sista kapitlet i Göta kanal. Och det är oändligt vackert skrivet. Det är ett av de vackraste prosastycken som finns, säger det, hur den där dystra dagen så kommer några roende på ett avvikt sätt över sundet där, och han tittar, vad är det där för en, när de känner jag inte igen, de kan ju inte ro. Vad är det för, ja, det är ju utmätningsmännen som kommer upp där. Och det, alltså, så det är ju en litterär triumf, kan man säga. Men det är en stor tragik, va? Goda vänner försökte att köpa loss den åt honom igen, men han vägrade. Båten var så att säga kontaminerad av den där jävla röda lappen, va? Aldrig mer vill han se den här kosten, va? Och sen så kom ju nästa båthistoria då, när han skulle renovera den här Agda, det stora fartyget Agda, som då var ett projekt som inte han inte gick i land med, som så småningom återgick till vrak och var i synlig ute på kyrkogårdsön i många år, va, tills resten av sjönk. Och det är också litterärt beskrivet på ett väldigt lödigt sätt, men också en tragedi, kan man ju säga, som slutar på det sättet. Agdas, så kosten försvann på det ena sättet och Agda på det andra sättet. Sen köpte han till slut en livbåt som byggdes om på varvet i Sjötorp, och den behöll han ju sen då. Så den var ju fin till slut. Va? Men hans båthistoria ser ut så. Och hans tecknade båtar är ju, som du säger, Thomas, det är han teckningarna. Det är ju de surrealistiska teckningarna ursprungligen. Det är ju båtar som är oanvändbara, alltså fantasibåtar som ingen kan färdas på. Hans enda lilla skulptur, den som heter Pelagisk visdom, stammar ur en våg. Där sitter ju en rorsman på en halv båt som inte kan ta sig långt ut. Och de flesta teckningarna är ju vrak som är upp- och nedvända eller halvdana nedgångna båtvrak som ligger uppe på stränderna. Och någon enstaka teckning med en fullt utrustad båt som är ute på och på vift på riktigt sätt, va? Finns det faktiskt. Det finns en sån som jag hittat nästan. Annars är det inte mycket med det, va? Utan det där är också ett sätt att förhålla sig, att göra. Jag har ju kallat det där i förordet till det, diktantologin, att han gjorde förlusten till en konst. Alltså det är ett sätt att förvandla eviga förluster till något, till ett konstnärligt resultat. Alltså och det är väl det som också övertygar en så mycket, att man det, för det blir en sorts motståndshandling, va? Man det inger någon sorts paradoxalt livsmod, att när allting går in emot så gör man litteratur eller konst utav det, och då vinner man någonstans ändå, va? Alla de här surrealistiska motiven som jag själv håller väldigt högt och oupphörligt fascinerad av, alltså punktteckningarna, ja. Så, va? Det är väl också, kan man se det som, ett utslag för hans längtan efter Afrika eller något sånt där som han aldrig kom till, och istället kanske tecknade utifrån en inre fantasi om hur det skulle ha blivit. Tror du att han såg sig som konstnär eller författare först och främst? Ja, alltså hans
Han var ju, alltså han gick ju på Konstakademin. Hans personliga utveckling var ju den att han skrev ju väldigt tidigt, men sen så utbildade han sig till konstnär. Så det gjorde han ju inte heller med någon riktig uthållighet och övertygelse, kan man ju säga, eftersom han kom in på Konstfack, och det var ju då var han ju bara 16 år gammal, så lämnade han den här stan bakom sig och kom upp till Stockholm och gick på Konstfack, eller Tekniska skolan som den hette då på den tiden. Och där var han en oerhört lat elev, alltså, och gjorde väldigt lite och ägnade sig åt andra saker. Och hans pappa, som var sträng och ville och var misstänksam på goda grunder, kan man säga, pappa Ganton här i landskyrkan, som han kom upp på sån här flygande besiktning mer eller mindre, försökt för att kolla hur läget var, och folk lyckades då med, enligt uppgifter vi har fått från hans vittnesmål från hans studiekamrater där uppe, en av dem levde så länge, så han gammal reklamman som heter Stig Hogdal, som var kompis med honom där, och han levde fortfarande, så vi kunde snacka med honom. Och han påstår att folk, när pappan kom upp så sprang folk ut i korridorerna där, eller där på Konstfack, och lånade ihop av sina kompisar och påstod att det var han som hade gjort det. Osignerade då, får man ha. Ja, just det, osignerade. Och han själv hade åstadkommit, säger nu, sa Hogdal till mig, att det var bara ett antal oerhört obscena teckningar, och de kunde han inte visa för sin pappa. Alltså. Och så att det där, men han, och men sen kom han ju, sen, icke desto mindre så kom han ju in sen på Konstakademin, alltså. Och studerade för Grünewald där, va? Ja, han är ju fullt med fina lärare. Mm. Men han pallade inte med det heller, utan efter en och en halv termin så slutade han där, va? Och då ville han göra någonting annat, och då gav han sig iväg till Spanien, alltså. Mm. Så han funkade, det är ingenting, inga organiserade utbildningar och sånt där funkade för honom egentligen heller. Så, och det var för obstinat på något sätt? Ja, för obstinat och för otålig och hade liksom vacklande självkänsla. Svårt för auktoriteter? Han var väldigt emot auktoriteter, och det har jag också skrivit en av de här, att han var mer eller mindre allergisk mot auktoriteter, och han var dock själv ingalunda främmande för att lära ut till enstaka elever. Man kunde, han, om man ville kunde man sätta sig vid hans fötter, det gjorde jag. Och så fick man höra vad han tyckte var viktigt att läsa och titta på och sånt där. Och det tyckte han om. Och en av hans absolut hängivnaste elever var ju Börje Sandelin här i stan också, va? Som ju sprang efter honom som en liten hund hela tiden så länge han kunde. Och försökte göra samma saker som folk hela tiden. Skaffa ett torp här uppe och leva eremitliv och det ena med det andra. Och både teckna och skriva och sådär. Han hade, har jag ju försökt att visa här i själva verket, flera stycken här i Askersund som han kunde vara ganska så tacksam för. Han hade dåvarande Askersunds tidnings Joel Haugard, som var väldigt hygglig mot honom och lät honom publicera sina små kosserier och gav honom en hacka så han kunde överleva. Och han var god vän med Haugard och saknade Haugard. De satt tillsammans på gamla stadshotellet och krökade och var väldigt, så han hade stark känsla för det. Och han var faktiskt också, sprang också efter, han lärde sig faktiskt också landskapsmåleri här utav Travenfält, va? Och det var också värdefullt för honom. Det var inte så han utvecklade sin egen konst sen, men han lärde sig ganska mycket teknik utav Travenfält. Så att alla var inte taskiga mot honom här, utan han hade sina vänner, och det har han ju erkänt, så att det inte så. Det som han tyckte illa om här var skolan, som han avskydde, lärarna, och sen hade han den uppfattningen att det var ett sånt där frikyrkligt förtryck här som gjorde att han kände att om man inte stämde in i det där så fick man lida. Va? Så att det räckte med att ha långt hår och överhuvudtaget försöka göra sig till, hävda sig. Så att det han ansågs vara högfärdig, helt enkelt. Kanske han var. Men det där, han sett att vem han egentligen
vad han främst var, var han konstnär först, såg han sig som konstnär, såg han sig som författare. Jag skulle säga att han ville nog väldigt gärna vara mycket författare, kanske ännu mer än konstnär på sätt och vis. Mm. Och han, därför var det just, led han av att det tog sån tid för honom att bli publicerad. Han, hans manuskript låg och simmade på Bonniers i åratal, och han kom ut för sent. Han borde ha kommit tidigare, så han hade fått etablera sitt författarskap lite tidigare. För nu kom han liksom mitt emellan, och han kände sig, han tyckte alltid att han kom för sent. Va? När han fick priser så småningom, så skriver han i en dikt, så står det: prisdagar, blickens för sent. Va? Jag tyckte, ja, det var väl roligt att jag blev uppskattad, jag fick för sent, men det skulle ju ha skett tidigare, tyckte han hela tiden. Så han kunde aldrig komma i fatte där, så att säga. Och då tyckte han att andra fick för mycket uppmärksamhet, och han, om han bara hade kommit ut tidigare så hade han kunnat få större utrymme och sådär. Vilket kanske är riktigt. Va? Så tyckte han att Gunnar Ekelöf och Johannes Edfeldt och de som kände honom väl och Erik Lindegren, allihopa, de blev så stora, och han kom på efterkälken. Men kanske var det så, alltså, i hans debut, Kartesiansk dykare, så den innehåller bland annat en roman, en lång novell eller så. Alltså. Kanske var det romanförfattare han drömde om och inte riktigt hittade formen för. Och sen blev det då landskapsprosan och dikterna som kom, så att säga, istället. Det kan möjligtvis ha varit på det sättet. Han hittade formen. Alltså han ville, att skriva landskapsprosa var inte det första han ville göra ursprungligen, utan han ville skriva lyrik. Han skrev mycket lyrik, han skrev prosa också. Och möjligen skulle den som vi har givit ut som separat bok, som heter Sluten kust här, va? Om det nu kom med här, det vet jag inte. Den är ju en liten roman som ingår i Kartesiansk dykare. Och efteråt så kan man säga att den är gammal. Den texten fanns ju långt tidigare. Man hade kunnat, på 30-talet, va? Ja, visst. Och om man hade fått debutera med den som en roman, då hade hans författarskap kanske fått ett snabbare utveckling och fått lite större utväxling på olika sätt och vis. Exakt. Så landskapsprosan är på sätt och vis en effekt av att han då hittade att han kunde skriva om det här när han var ute på öarna, och när Joel Haugard publicerade det där och sa att det här var bra, så fick han återkoppling på det där, och så fick han komma då fram till att det här skulle man kanske jobba ihop till en bok som heter Vättern. Mm. Och när den då fick en stor framgång, ja, då fick han ju äntligen blodad tand. Men det var inte hans riktigt, va? Det inte, var inte hans ursprungliga intentioner. Nej. Tror jag man kan säga. Mm. Vi börjar komma så långt att jag vet inte vad, vi måste tala om något annat viktigt. Va? Men jag tänkte också att vi skulle ge er möjlighet att ställa några frågor här innan vi rundar utav det här. Om ni har, eller synpunkter. Är det något vi har sagt? Invändningar. Invändningar till exempel. Kan man också, eller korrigeringar. Ja. Allt är välkommet. Allt är välkommet. Medan ni funderar på det, ska jag säga att det finns olika etiketter på honom. Man kan, vad är han i hans identitet? Alltså, var han främst, vi var ju inne på det, var han främst prosaisk landskapsmålare, var han konstnär? Ett slag så var det ju tanken att han skulle kunna bli en stor internationell konstnär. Det tyckte ju hans mentor på konstnärssidan, Otto G. Karlsson, som ju var hans vän och förkämpe i hög grad. Och han tog ju i Karlsund och sa att det här kan du göra jättesuccé på ute på kontinenten. Det är en storartat. Det kommer att få galleristerna på Madison Avenue att blekna av avund. Var det punktteckningarna då? Ja, det var punktteckningarna. Ja. Det var efter det att han hade haft sin stora punktteckningsutställning. Men det blev ju inte så mycket av det. Va? Men han var ju i väldigt hög grad prosaist, absolut. Va? Men en sentida etikett som man möjligtvis skulle kunna sätta på honom är att han var ju faktiskt lite grann en början till miljöaktivist. Alltså han
han var starkt emot alla som försökte hota den här landsbygden med allt ifrån försvaret i Karlsborg till bristande vattenrening av Vättern och allt möjligt sånt där. Så, och han skrev ju faktiskt att jag skulle ställa upp på ett, jag skulle vilja sätta mig i spetsen för en aktion för att rädda Vättern. Alltså allt detta var, och det fick han ju, det hölls ju emot honom en del, va, onekligen, va, att han framträdde på det sättet och ansåg att all exploatering var väldigt fientlig helt enkelt, va. Så att det, han var en miljöaktivist. Ja. Jag läser en liten text utav honom. Det tycker jag är faktiskt en utmärkt idé. Och då vi ska se. Jag tror att jag kan ta. Jag tror jag ska ta den här Leva vid Vättern istället. Jag har här är Folke Dahlberg-sällskapets utgivning. Och jag har ställt upp dem allihopa. Det är också på det viset att vi bär tillbaka allt det där till vårt arkiv. Men är det någon som skulle ha lust att köpa en av de här istället för att bära tillbaka dem, så går det bra. Då svissar man 200 bagis. De kostar det allihopa. Annars då har vi bara tillbaka dem till vårt utmärkta arkiv. Men en sommartext kan man tänka sig. Eftersom vi har säkert att han är så fientlig i sitt, och jag har uppehållit oss vid det så mycket, så tänkte jag för att korrigera bilden av DNA. Ni kan jag läsa den här texten. Den ytterliga stillheten i julinatten inbjuder inte till sömn, och följde jag stranden i den sömniga gråblå ljuset kunde min kropp, buren på tveksamma steg, lösas i stillheten, förlora sin värme i strandträdens skuggor och slutligen genomlysas som mycket gamla segel på en sista resa. Stillheten är inte död i natt, den infriar vinterdrömmens löfte. Jag sjösätter en liten roddbåt och håller mig i kanten av trädens vattenspegling. Åran i skuggan får en djup purpurton och bladet som är riktat från ön verkar överdraget med gulnat gips. Ingen motsjö, ingen medvind, bara ett viskande vattenfras från stäven. Sjön är tom på segel och fartyg. Råoljemotorerna har tystnat. Över en svart klippa kommer en mås ur intet, inskriver mig och båten i en cirkel tecknad av vingar och återvänder, tyst som den kom, till sin hemliga boplats. Allt som är sommar finns i natt. Doftstråk av vilda syrener, renade av vattenkylan. Luft och vatten slutna till varandra utan gräns och milt blå. Ett slags innerlighet av sent ljus följer mjukt med sitt finger de avlägsna skogsåsarna, stannar ett ögonblick för ett knappast märkbart moln och stör det inte, utan dröjer tills molnet driver vidare snett uppåt. Natten lik en lång solnedgång tar hänsyn. Så kan det låta när han är som mest positiv. Och där dykte upp en vit fågel, en mås. Eftersom han råkade vara positiv just ja. Där, ja. Någon mer? Sista fråga? Ja, Lars Gustafsson tillhörde Folke Dahlbergs riktiga fans, verkligen. Och han var oerhört starkt för att formulera sig kring det. Va? Vi har citerat det där faktiskt i då också någonstans i vår. Jag undrar om det inte står kvar i den där broschyren som Annika har bakom sig där. Ska se om det står där. Det kanske inte gör det längre. Jo då.
Det är så här. Det står väl klart att Folke Dahlberg, poet, landskapsdiktare, kulturhistoriker och djupt originell konstnär, hör till det som blev kvar av förra århundradet. Det är starkt. Därmed har han så här passerat gränsen över till ett nytt millennium. Alltså. Och det är väl någonting som det tyckte jag var väldigt bra. För Gustafsson hade han var själv en lysande författare. Och han kunde alltså därmed utnämna Folke Dahlberg till det som han är, som vi tycker han är, en klassiker. En klassiker, inte förstörbar genom tillfälliga litterära och konstnärliga trender, utan han har klassikerns status. Så det är därför vi kan fortsätta odla honom. Så Gustafsson förstod sig på detta. Varmt tack för er lotsning i Folkes författarskap och konstnärskap. En liten present till er var för dagens insats. Ni ska ju båda övernatta här och åka tåg sen. Jag hoppas att ni kan... Det är både en liten bra ha-reflex från Sjögrens 5-årsjubileum och så är det en liten ljuslykta som man kan behöva faktiskt i november. Vad trevligt. Tackar. Men den ska vi ta på tåget. Ja, tack. Varmt tack. Tusen tack.